Jag kör nu. Först och främst kan jag ju faktiskt ta och säga att jag och Oskar, vi har köpt på senaste väldigt mycket dricka och grejer från Matsmart. 99 spänn för 24 Pepsi Max, det finns ju typ ingenting bättre. Nu ska ni bara veta att det ligger Nocco överallt, för det beställde vi en gång. Vi har beställt så här BCA från typ Power King, var det Power King? Powerping. Nej, men jag rekommenderar verkligen att gå in på Matsmart. Ingen samarbete, ingenting. Jag har ingen kod, ingenting. Men alltså, jag älskar Matsmart. Det är väldigt bra för miljön och du gör plånkan en tjänst. Idag är det dags för en Q&A. Det var väldigt länge sedan som jag bara satte mig ner, snackade med er, typ tog upp så här frågor. Jag vet inte, vi kan kolla hur länge sedan det var jag gjorde en Q&A på kanalen. Det känns som det var väldigt, väldigt, väldigt länge sedan, om jag ska vara ärlig. Jag kan inte ens komma ihåg senast jag gjorde en Q&A. Det var i december, tror jag. Ja, det var det. Så att nu är det faktiskt dags att göra en till. Jag bad er att ställa frågor på Instagram. Och om ni inte följer min Instagram så kan ni jättegärna gå in och göra det. Jag bad er att fråga frågor helt enkelt. Som ni har undrat. Så att ni fick lätta på hjärtat. Och jag hade tänkt att svara på de här frågorna. Ni har ställt en del. Så att vi kör igång. Jag ska försöka ta så många som möjligt. Första frågan. Standardfråga som väldigt många frågar. Vilket gör mig väldigt glad. Och det är: hur mår du? Och för tillfället mår jag väldigt, väldigt bra. Det är helg. Nu är jag jävligt trött dock. För klockan är 9:15 när jag spelar in det här. Men vi satt och kollade Talang. Och så bara nej, det var inte tillräckligt bra. Så jag bestämde mig för att filma helt enkelt. Jag mår väldigt bra just nu. Min dödsångest är väldigt låg. Den märks inte av så mycket längre. Jag har haft mycket på hjärnan. Jag har haft lite så här skolångest. Eller bara lite så här stress över skolan. Då jag var lite sen in med en uppgift och sånt där. Men nu har allting släppt. Jag känner mig väldigt glad. Och ser fram emot nästa vecka. Nästa fredag så ska jag på Hejo-galan. Jag ska ju inte på själva Hejo, men jag kommer på galan, så att det är någon som ska dit, så får ni gärna komma fram och kramas, ta en bild, prata, vad ni nu vill göra, om ni ser mig på galan och har tid att komma fram. Jag ser väldigt mycket fram emot det. Just nu mår jag bra. Tänker du och din pojkvän flytta ihop, var det någon som frågade. Och det är väl planen, men planerna kommer väl skjutas upp lite grann. Eftersom Oskar ska göra värnplikten i januari nästa år. Men man vet aldrig. Jag vill ju försöka skaffa egen lägenhet, eget boende så fort som jag bara kan. Men det är ju lättare att vänta tills Oskar har gått klart lumpen, så att man kan köpa eller hyra någonting ihop. Eftersom att det kostar en del att bo ensam. Ja, det är väl planen. Vad tycker du är det viktigaste i ett förhållande? Och dels att man har kul ihop. Väldigt, väldigt viktigt. Att man liksom kan ta varandra seriöst men ändå skratta med varandra. Tillit är absolut en av de viktigaste tre faktorerna, tycker jag. Att man kan lita på varandra oavsett. Alltså man kan ju ha upp- och nedgångar i ett förhållande. Det har ju alla, även jag och Oskar. Oavsett om det liksom inte visas utåt, så har ju vi också våra bekymmer och våra problem. Men det är alltså ingenting som jag kanske pratar om exakt, för att det har ju bara med oss att göra. Men jag vill ändå att ni ska veta att det är inte en dans på rosor varje dag. Även fast de flesta dagarna, 9 av 10, så är det bra. Och det är väl så det ska vara. Men det viktigaste är väl att man har kul, att man inte tröttna på varandra. Sådana här små saker i vardagen. Att spicea upp det med små saker i vardagen också. Väldigt mycket frågor om mig och Oskar. Men vi bara bockar av. Är det en självklarhet för dig och din kille att träffa så mycket som ni gör? Och ja, det skulle jag väl säga. Nu är ju Oskar här uppe och kan svara. Vad säger du? Är det en självklarhet för dig och din kille att träffa så mycket som ni gör? Ja, det är. Hej. För oss är ju där vardag. Och det är ju... Jag måste stänga av min fläkt, vad fan. Jag insåg nu hur hes jag är. Men det är för att jag är trött. Då blir jag hes, ni vet ju själva. Men ja, jag skulle faktiskt säga att det är en självklarhet. Jag tror att det har med förhållande till förhållande att göra. Om det är självklarhet eller inte. Men ja, såklart en självklarhet. Annars hade vi ju inte hängt med varandra så mycket som vi gör. Hur ofta färgar du ditt hår och vad kostar det? Och jag gjorde en video typ, jag tror det var i somras eller förra sommaren. Jag vet inte, jag gjorde en video för ett tag sedan där jag svarar på frågor som jag får ofta. Och det här är en fråga som jag får minst 2-3 gånger i veckan i alla fall. Hur jag gör mitt hår, bla bla bla. Min mamma är frisör. Vi slingar mitt hår ljust beige, alltså blond, vad heter det? Pearl blond färg. Kall men inte grå, utan liksom beige skulle jag säga att jag har kall beige hår.
exakt som jag vill ha det. Jag älskar min hårfärg just nu. Jag började att färga mitt hår kanske i sexan, sjuan där någonstans började jag slinga mitt hår. Jag har haft olika mörkt, olika ljust hår, men jag har alltid haft blont hår. Och det är min mamma som gör. Jag har ingen aning om hur mycket det kostar. Alltså egentligen borde min mamma och jag kanske göra typ en Q&A om hår och svara på frågor om liksom, ja, vill ni ha en Q&A med min mamma? Tryck på tummen upp så fixar jag en frisör Q&A med min mamma. Hon kan säkert ställa upp på det om jag tjatar lite. I vilken ålder började du sminka dig? Jag var... Jag tror jag hade mascara i smyg till skolan. I smyg, som att mamma inte såg det, för jag har ju världens längsta fransar typ. Okej, det har jag inte, men jag har långa fransar, så att det syntes ju att jag använde mascara. Trodde jag inte. Men i trean tror jag började med mascara. Sen så i typ sexan, sjuan började jag ju liksom sminka mig på riktigt. Alltså det var ju bara i smyg ibland, för att jag hade sett någon annan tjej i typ sexan hade mascara liksom. Du har sagt att du har stora bröst. Hur och var hittar du bikinis? Och jag hittar inte bikinis. Alltså jag har hittat några baddräkter som jag tycker funkar för mig. Men jag behöver också tips. Vart hittar jag snygga bikinis för en stor byst? För att jag behöver en bikini som är som en BH. Ibland kan det funka med liksom triangelbikini, men inte när jag är typ utomlands och badar, för jag får så sjukt ont i min rygg när jag har varit liksom ute i bikini en hel dag, för mina bröst behöver en BH. Jag klagar inte på att ha större byst så, men det är väldigt omständigt att hitta typ en bra BH. Jag kan ju inte gå in på H&M som typ alla andra och bara okej, men jag tar en B-storlek i kupa, så kommer jag inte få ont i ryggen, utan jag måste ta en E-kupa, men jag får skitont i ryggen för att det inte är en bra BH. Jag behöver tjocka band, alltså jag behöver en tant-BH. Men jag behöver också hjälp. Jag har ingen aning vart man hittar bra bikini som sitter snyggt. Eftersom du och din kille umgås nästan varje dag, känner du ibland ensam när ni är ifrån varandra? Tenderar själv att känna så eftersom jag inte är med min... Det var det. Alltså nej, jag känner mig inte ensam på det sättet längre, för att jag vet vart jag har Oscar. Alltså ibland kan det vara skönt. Jag hade en period där jag var jätterädd för att vara utan Oscar, och det var när min dödsångest var som värst. Då tyckte jag att det var så jobbigt att typ så här inte ha bestämt att man ska sova utan varandra, och sen bara blev det en natt att vi sov utan varandra för att det var krångligt att ta sig till varandra. Och då blev jag väldigt väldigt ledsen, för att jag var rädd att jag skulle få en dödsångestattack. Men det fick jag inte, och efter den gången så har det gått jättebra att sova ensam. Så att jag behövde nog bara lära mig det. Men jag känner mig aldrig ensam när jag är utan Oscar längre, utan det är mer liksom skönt att vara ensam ibland. Men jag är ingen ensam varg. Jag hatar att vara ensam för länge, alltså flera dagar, det funkar inte. Utan jag är väldigt social när det kommer till liksom kompisar och familj och sånt där. Jag gillar att vara nära dem jag bryr mig om. Men nej, just vad jag känner nu, så nej, jag känner mig faktiskt inte ensam. Är du rädd för coronaviruset, var det någon som skrev. Och jag är faktiskt inte där. Media har målat upp coronaviruset som en hemsk sjukdom där så många dör, när 15 000 barn dör varje dag i hungersvält. Alltså, hör ni hur sjukt det är? Det är liksom 2 000 på några månader som har dött i coronaviruset. Kan folk chilla? Det är liksom gamla och folk med dåligt immunförsvar som dör. Sen ska man vara orolig att det sprider sig så himla fort. Alltså, det är absolut inte bra, för att allting på hela samhället påverkas ju när du måste sitta i karantän. Och liksom, hade det här hänt i hela Sverige och alltså ni vet, allt bara att kunna gå till affären, det skulle ju inte funka om alla var sjuka liksom. Men jag förstår att man ska ta det försiktigt, men man behöver inte överdriva som om vi håller på att dö. Nej, alltså folk har det faktiskt värre. Alltså det är jättemånga som skriver, gör gymvideo, när kommer din gymvideo? Den kommer, men jag måste bara hitta en timme där jag är helt ensam på gymmet. Jag har ingen aning om när det ska funka. Jag får typ höra av mig och bara, kan jag komma en timme innan öppning? Men ja, det ska fixas, jag lovar. Hur många år är du? Jag är 17, jag fyller 18 år den 11 juli, så att det är typ 4 månader kvar bara. Vad tycker du om att vissa tjejer trycker ner andra tjejer? Och det här är någonting jag pratar väldigt mycket om på min TikTok. Det här är något jag har tagit upp väldigt många gånger på min YouTube-kanal också. Jag tycker att det är fruktansvärt. Jag fattar inte grejen. Man är ju bara osäker i sig själv, och det märks så jäkla tydligt i mina kommentarsfält också. Alltså, herregud. Tyvärr så är tjejer i min ålder, och framförallt yngre, väldigt elaka generellt mot varandra. Dels för att man inte har hittat sig själv än, och att man känner sig kanske avundsjuk. Men
Alltså det är någonting som jag vill ta upp så länge. Alltså att bli självsäker i sig själv. Jag var jätteosäker i högstadiet på mig själv, på mitt utseende. Jag tyckte inte om mig själv, jag hatade att vara ensam, bla bla bla. Alltså ända sedan jag träffade Oscar så har jag blivit självsäker. Alltså jag kan med 100% äkthet i mina ord liksom säga att jag tycker att jag ser bra ut. Jag tycker att jag är en fin person. Jag har vettiga åsikter i mina ögon då, då. Alla tycker olika såklart, och det är helt okej att tycka annorlunda än vad jag gör. Jag är så himla dålig på, för jag får frågor hela tiden, hur blev du självsäker? Hur fick du dig själv känna dig älskad, och liksom hur fick du bra självkänsla och liksom självförtroende? Och det är verkligen tack vare Oscar. Sen jag har träffat Oscar, jag behöver inte bry mig om vad killar tycker om mig längre. Jag behöver inte bry mig om vad någon annan tycker om mig. Jag har lärt mig att älska mig själv, och jag skulle kunna göra en, liksom, en längre pratstund om det här i en Get Ready With Me som kommer i framtiden. För att det är väldigt mycket att ta upp om det. Det här med att tjejer trycker ner varandra har bara med osäkerhet och avundsjuka att göra. Alltså, att göra. Är man självsäker i sig själv så har man inte behovet av att trycka ner någon annan längre. Det är verkligen 100% sanningen. Så att om någon trycker ner dig för hur du ser ut eller för hur du är, så är det förmodligen för att du har något som de inte har. Kanske för att du visar att du är självsäker, eller att de är avundsjuka för att du har något som de inte har. Du är den du är, och det kan liksom ingen ändra på, utan du är den enda som behöver bry dig om hur du är. Och mår du bra som du är så ska du fortsätta att vara som du är. Så att, ja. Vad är det som gör att du fortsätter med YouTube? Du har hållit på ett tag, och jag har hållit på i 4 år i sommar, vilket är sjukt. Jag funderar på att göra någon kanske lite special, eller om jag ska vänta till nästa sommar. Men det som får mig att fortsätta med YouTube är dels för att jag tycker att det är så jäkla kul. Alltså ni vet ju, ni som har följt mig, ni vet att jag inte har gått spikrakt upp hela tiden. Jag har inte de bästa visningarna, men vet ni vad? Det gör inte mig något. Alltså det gör inte mig något att inte kunna leva på mina YouTube-kanaler, alltså mina sociala kanaler än. Men jag är en bra bit på vägen, och bara det här att jag har alltid tyckt om att filma, jag har alltid tyckt om att vara kreativ, jag har alltid tyckt om att hjälpa människor. Det är där som får mig att fortsätta, att jag ser att folk vill ha min hjälp, jag ser att folk önskar videos. Folk uppskattar mig och den jag är, och det är där som verkligen får mig att fortsätta. Och att min största hobby är att filma. Och kläder är en sak som är, alltså det är en av mina största hobbies, att hålla på med mode. Och jag har ju en dröm om att en dag få skapa min egna klädkollektion. Och det är väl kanske där också. Jag vet att jag kan få den möjligheten om jag visar hur jag är och vem jag är och hur jag stylar mina kläder. En dag kanske ett företag snappar upp det och vill göra en collab. Och det är ju en av mina största drömmar. Eftersom att mode har blivit en så stor del i mitt liv. Och det är någonting som jag verkligen strävar efter och tycker är roligt. Jag vet inte varför, men det är hur många som helst som har frågat. När förlorade du oskulden? Hur gammal var du när du var oskulden? Berätta om din oskuld. För jag vet att många har ångest för att de har tankar om sex och sånt. Och jag var 13 år, alldeles för tidigt, jag vet det själv. Men jag ångrade inte, det var liksom med en pojkvän. Är man redo, vilket jag kände att jag var då, då har ingen annan något att säga till om. Är du och din partner överens, om du känner dig 100% säker, då ska du göra det som känns bäst för dig själv. Det finns ingen annan som kan säga ja eller nej till dig. När man är 13 år så är man ett barn, men kan man ta konsekvenserna och kan man förstå innebörden med vad man faktiskt gör, så ser jag liksom inte något problem i det. Och det har inte förstört någonting för mig. Min mamma fick reda på det nästan på en gång. Så att jag har väl haft stöd i det, eller vad man ska säga. Och det är väldigt många runt omkring mig som typ var lika gamla. Så att ja. Jag har fått väldigt mycket tråkiga frågor som, hur gör man för att inte hata sig själv och sånt. Och jag känner att jag tar upp det i den här Get Ready With Me om självsäkerhet och sånt där. För jag känner att jag kan inte ta det just nu. Jag vill ta lite roligare frågor och fokusera på det i en annan video, om det är så att ni vill ha en sån video. Känner du press med att festa och sånt? Älskar din kanal, med vänliga hälsningar Skåne. Tack så jättemycket. Nej, jag känner ingen press över att festa. Alltså jag gillar ju inte att festa, så att jag gör det ju väldigt sällan. Jag festar när jag är med mina kompisar och när jag känner att men idag är jag sugen på att festa. Sen dricker ju jag nästan till ingen alkohol på fest. Jag kan smaka av några kompisar, jag kanske köper en eller två cider. Det räcker för mig, för jag blir så himla dålig av alkohol, så att jag tycker inte att det är värt det. Jag kan ha kul ändå, jag kan dansa ändå. Så länge jag känner mig säker och liksom så i sällskapet. Jag är ju ganska blyg och introvert.
jag är inte världens mest sociala person när det kommer till främlingar. För att jag tror att folk inte tycker om mig hela tiden. Det är en fördom som jag har om mig själv. Att folk tycker att jag är jobbig och tråkig och jobbig för att jag håller på med YouTube liksom. För att jag har alltid fått höra det. Hela min högstadietid var liksom mobbing över att jag håller på med YouTube. Så att komma till en fest där det är massa människor, det är inte riktigt min safe place att gå och bara typ be myself. För att det känns som alla vet vem jag är och alla tycker illa om det typ och skrattar åt det bakom min rygg liksom. Har du mycket kompisar, var det någon som frågade också. Och jag har, alltså jag har väl mycket kompisar, men inte många kompisar som jag typ umgås med och är med liksom hela tiden. Och jag har liksom inte ett fast tjejgäng. Jag har mina bästa kompisar. Jag har Anna och Tess i Göteborg. Och fick jag önska någonting i hela världen så var det att bo med dem och vara med dem dygnet runt. Jag mår väldigt bra i deras sällskap och de gör mig väldigt glad. Jag har kompisar här hemma också som jag tycker om, men det är väldigt upp och ner. Det här med kompisar är väldigt svårt och jag vill bara säga att jag har det väldigt svårt med kompisar just för jag vet inte vad folk vill få ut med mig. Ibland kan jag bara känna att folk vill typ spela in videos med mig. Eller folk vill typ vara med mig när jag duger eller när jag kanske har gjort något kul eller så här, när jag är intressant. Det går verkligen i perioder, men jag vet vilka som är äkta och jag vet vilka som tycker om mig på riktigt. Och de vet att jag vet det också. Jag är hellre en äkta vän i typ Norrland än 10 falska vänner här hemma där jag bor alltså. Det var väl allting för den här Q&A. Jag känner mig lite låg för att jag har pratat så mycket och är hes, känner jag. Ni vet, på kvällen när man är trött, då blir det verkligen så. Tryck som sagt på tummen upp om ni vill att jag gör en Get Ready With Me där jag snackar om självkänsla och hur man börjar älska sig själv igen och allt däremellan. Har ni några specifika frågor om just det som ni vill att jag tar upp, så är det bara skicka till mig på Instagram, den står här. Det var väl där. Glöm inte att prenumerera på kanalen. Vi är så nära 25 000 och där ska vi fira. Men jag vet inte hur. Men det blir en 25 000 specialare. Frågan är bara hur. Tack så jättemycket för att ni har kollat. Glöm inte att prenumerera, gilla, följa mig på Instagram. Så ses vi i nästa video. Puss och kram. Hejdå!